Hallå bloggen. Idag är det den 23 december. Det betyder att det är julafton imorgon. Och ja, det är söndag idag så jag sitter här och äter frukost klockan 10:30. Och snart så ska jag iväg till kyrkan. Kul att det är jullov och att det är julafton imorgon. Sånt är väldigt mysigt. Och väldigt roligt med alla presenter. Jag är ju en presenttjej, jag gillar presenter. Men det jag gillar med presenter är ju faktiskt att få ge. Det tycker jag är nog väldigt mycket roligare än att få. Fast jag tycker det är kul att få också. Jag ska ju inte trycka ner den känslan. Men jag tycker det är väldigt, väldigt roligt att få ge och att få planera och slå in och sådär. Sånt gillar jag. Ja, en liten julhälsning från mig helt enkelt. Här kan ni se min fina julblomma jag har. Visst är den fin? Jag hade kunnat säga vad den heter om jag kommer ihåg det. Men nu gör jag inte det. Men jag kanske bloggar imorgon också. Vi får se. Ha det bra. Hejdå!